Hyra kajak via automat. Ja, det kan man faktiskt göra i kajakomaten som ligger vid Hjälmarebaden i Örebro. Den har varit öppen i ett år och enligt uthyraren Fredrik Eriksson så har det första året varit lyckat. Som sagt, var vi öppnade i juli förra året och har kört snart ett år och det är ett väldigt uppskattat koncept där med obemannad kajakuthyrning. Så att nej, det är fler och fler som hittar hit, det är jätteroligt. Mm. Hur funkar det egentligen? Du bara surfar till kajakomat.com och där bokar du vilken typ av kajak du vill ha, vilken dag du vill ha den och hur länge du vill paddla. När det blir dags åker du hit till Hjälmarebaden och sen får du ett sms och ett mejl där det framgår vilken kajak du har fått då och sen vilken kod du har till det här låset. Så knappar du in din kod och tar ut din kajak och ger iväg. När folk kommer och hyr de här ganska stora kajakerna, sköter de sig? Det blir liksom aldrig något strul med att folk inte lämnar tillbaka dem som de ska? Ja, nej, det har gått jättebra och folk som hyr de gör ju det för att de vill ut och paddla. Så att det har inte varit några problem och det är ju ganska otympliga saker här och ingen man bara släpper med sig. Skulle det vara någonting så får vi ha en dialog och lösa det bara. Och jag som träffade Fredrik heter Fanny Jansson, P4 Örebro.